Ja! Jag glömde vad jag läste. Jag är Zlatan typ. Abo killarna skit. Abo! Abo! Hey, det är Zlatan. Jag ska ut och resa nämligen. Vad har du i väskan? Vad jag har i väskan? Ja. Nej, men jag ska på turné nu med Samir och Viktor, så jag tänkte ha med mig. Ska vi se. Lite grejer. Det var Måns! Vad gör du här? Jag ska följa med dig. Skulle du följa med? Va? Ja. Va? Hur är läget då? Bra. Just, kan du se dig? Nej, vi failar. Hej, snyggt. Jag kan tyvärr inte följa med för jag ska på kalas. Ska du inte följa med? Nej. Han kanske får följa med någon annan spelning, okej? Okay? Okej, okay, men i den här videon så ska ni få se när jag är på turné med Samir och Viktor. Vadå? Kliar mig i ryggen för jag kliar dig förut. Åh, herregud, vadå kliar dig på ryggen? Han kliar faktiskt mig på ryggen förut. Tack Måns. Snällt. Hej fan, söd, riktig massör. Yeah. Inte så snabbt. Inte snabbt då. Men det är inte snabbt. När jag åker runt med Samir och Viktor så då brukar jag ju filma typ alla spelningar. Men de senaste typ 7 städerna, eller 6 städerna. Nej, 5 städerna. Jag vet inte. De senaste städerna så har jag bara filmat alltså lite grann. Jag har inte filmat så mycket. Så det jag har tänkt nu är att jag ska sätta ihop alla de här spelningarna i 2 videos. Så i den här videon kommer det vara Boden, Malmö, Furvik. Och i nästa video så kommer nu på söndag så kommer det vara Ulricehamn, Finland och Gävle. Bam, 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 bam. Samir, han gör stage dive. Vet du vad det är? Jag är finsk. Är du finsk? Nej, är du? Ja. Va? Varför kliar du dig på snoppen? Kan du finska? Nej. Nej, nej. Katsokaa tätä. Lakupiippu. Kielletty hedelmä. Okej, men ska vi dra då, Måns? Så. Hur många likes ska videon få? 7000. 7000 likes? Ja. Och just det! Ej! Just nu så har jag 95 600 följare på YouTube, eller prenumeranter. Men när vi lägger ut den här så vet inte jag. Jag kanske har fått 100 000, jag vet inte. Och om jag har fått det, tack så fett mycket. Det kommer en större tackvideo. Och det kommer en 100K-special. Jag gillar att Måns ligger där nere. Jag måste dra nu. Ja, vänta, jag måste förklara. Om jag har fått 100K, tack så mycket, ni är fucking best. Om jag inte har fått det, glöm inte att prenumerera och gilla den här videon. 7 000 likes har du, va? 7000 likes. Min 100K-special kommer och då kommer jag tacka er en extra gång. Och den här 100K-special jag ska göra, det är det sjukaste någonsin. Det finns ingen i hela Sverige som har gjort det här, kan jag lova dig. Lova dig, eller lova er. Va? Ja, jag ska stänga. Okej, okay, prenumerera på mig. Min 100K-special är det sjukaste och ni alla kommer ta del av det, okej? Okay? Men nu drar vi till Boden. Vi hörs. Vänta då, Måns. Nej! Jag vill ligga här inne! Vill du ligga här inne? Ja! Okej, okay, vi drar då. Nej, vi drar inte! Nej! Jag stannar här tills jag får leva. Vad var det där, Måns? Nothing. Jag visste inte att ni var där, så jag kommer ut nu. Jag visste inte att ni var där. Kommer det lukta nu när jag öppnar? Nej! Ja! Boden. Kollar du på min YouTube? Ja. Då kommer du se det här ju. Nice. Det är ganska nice. Hej, hej, hej. Är nice att bo i Boden? Jag bor inte i Boden. Nej. Okej. Ja! Jävlar vad jag lät. Jag lovar, jag ska gå fram med micken till dig idag. Nu ska vi sjunga idag. Ja, men då vill jag vara beredd på det. Men då ska jag ringa dig innan och säga. Var redo om 2 minuter. Om 2 minuter. Ska jag ta micken då bara? Oh, dödlig. Ja, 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 ja. Hur många av er brukar titta på YouTube? Och gissa hur sugna ni kommer att vara och gå in på den här killens YouTube.
kanal. Och han heter Sebastian Padres. Hur mår du, Boden? Brukar det vara så här mycket för att komma en fisk? Oh shit. Med timare, en rostad aioli. Oh, Victor. Hur jag pratar skit och så blir Victor, du kan inte filma det. Vad sa du? Victors promillehalt. Nej, vadå? Men det är väl inga konstigheter? Vardagsman? Ja. Tja! Tjena, Victor! Är du sjuk? Tjena, Victor! Okej, vi är framme i Malmö nu. Och vad fan ska jag säga? Jag är så här, jag är taggad och vill säga allt. Jag kommer aldrig på. Men exakt samma när Victor och de kommer mitt i oss här på scenen. Victor och dem? Victor, du, Sabir. Vi är i Malmö nu och vi ska spela på High Five-festivalen nu. Det är Marcus Martinus, Tio, Samir och Victor och jag. Jag kör innan Samir och Victor. Det var fett kul för jag skrev till Nishi för typ några dagar sedan och bara, fan kan inte jag lira lite innan typ? För det är såhär asmånga som har skrivit till mig från Malmö typ att de ska komma. Värsta scenen och allting. Ja, är det så att gå och kolla scenen? Det är ju värsta. Kan vi inte gå och kolla scenen då? Hej, vad är det? Jag har inte ens gått upp på scenen, men det är galen alltså. Hej allihopa! Lyssnar du egen musik? Ja, men jag lyssnar om igen på låtjäveln. Vilken låt? Vår nya låt, Kemi. Aha, den kommer 16 augusti. Spotify. Like a klippet, prenumerera på Samir Badrans YouTube-kanal som är borta. Det är så dåligt. Nej, det finns kvar. Man är ja, vadå dåligt, bror. Jag skojar. Ska vi visa dina fans vad vi hade för YouTube där, bror? Ni ska en fråga förresten. Nej, skit i den. Nu ska vi visa YouTube här. Bror, vad fan är det här? 806 000 visningar, bror. 987 000 visningar, bror. Bam! 1,7 miljoner. Okej, det är spelning i Malmö idag. Jag går på ungefär 12.45. Just nu är det soundcheck och det är lite folk här. Oh my god! Oh! Ey! Oh, jag kan inte. Jag är Zlatan typ. Nej, fan. Abba och killarna skit. Abba! Abba! Ey, du slaktar oss! Okej, är det någon som har sett min YouTube-kanal? Hej, hej, viktigt! Jag vill allihopa sjunger så ska jag filma till ljudet. Jag vill allihopa sjunger! Yeah!
ska bada någonstans på Sveriges torg och leva livet utan sorg. För vi ska bada någonstans på Sveriges torg och leva livet utan sorg. Vi ska bada någonstans. Nej, det var så jävla varmt. Hej, vad har hänt? Din fucking broder, ditt fan är... Var fick du den ifrån? Från publiken, bror. På riktigt? Har du hudit? Är det Sebastian? Ja. Är det så? Elegant. Ey, vad schysst du är alltså. Jag är allvarlig, så jag har inga kandidat i smink för den här. Vad heter du? Ey, vilken kung. En stor applåd för den här tjejen. Ja, det kan sitta som en magtröja, men det är skitsamma alltså. Var det dörren? Ja, där var dörren. Men jag älskar att säga ett ord. Se ett ord. Fredrik! Viktor! Ja? Kärlek! Hey! Vi kanske ser ut som douchebags, men vi har ett gott hjärta, jag lovar. Man kan se ut så här också. I alla fall, vi står alltså och säljer t-shirtar, kepsar och merch. Vet du var? För jag vet inte riktigt. Jag har ingen aning. Vi har världens trevligaste tjej. Där borta! Ja, där borta. Och hon står, varsågod. Där! Där borta! Ja, så om ni vill ha typ t-shirt och sånt, då... Där borta, ja. Och alla över 18, jag tror Julia är singer, hon är väldigt fin tjej. Ja, hon är fett. Nej, hallå, har inte på det. Ja, förlåt. Det går upp såhär 50 år i bygget som kommer att... Ja, sant. Inte bra. Samir och Victor! Högre! Bira, bira, bira!